Det ska vara fort. Oh. Lättare att få in i klipp när det är så här småklipp. Ja. To the bushes. Vilken vändning! Det får den. Det är fan likadan kamera som jag. Ja. It's a good day to die! Det där var fan bra, det måste jag kolla på. Det blir fantastiskt.